3. Åh, typiskt. Den är kaputt. Om jag sparkar av bilen kanske händer något. Ja. Marken skakar. Cowboy, vart tog du vägen? Cowboy, hallå, är du kvar? Cowboy, han måste ha ramlat ner i den här klyftan som blev att jag sparkade bilen. Jag ska hitta honom. Jag ska vissla på ett djungeldjur. Mitt djungeldjur, kom nu. Ta mig till Cowboy, djungelkatt. Kom igen nu drar vi. Heja. Spring. Okej, gå. Du behöver inte springa. Kom igen. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. Jag är den mäktiga draken. Kan jag få se din spåkula för min kompis är? Okej, trollet. Säg bara till kulan vad du vill veta. Okej, visa mig ett rum. It's funny how things they change, the clouds they part, rearrange. Då väntar jag här på ett rum. Fortsättning följer. You know that